men nu är jag inte nervös. Nej. Men det är, imorgon kommer jag vara väldigt nervös. Men det känns jättekul. Jag litar på programmet, jag litar på manuset. Det är, vi är väldigt nöjda. Och nu är det bara jag som ska skärpa till mig lite och göra det här. Vad ska du skärpa till med? Jag ska lägga på ett fokus och en... jag vet inte, förstå hur stort det här är. Är det någon som har sagt så här, Oskar, nu måste du skärpa till det? Nej, inte alls. Jo, det är det! Nej, det är jag tror att alla är väldigt nöjda och att de litar på att jag kommer göra det här jobbet bra. Det är mer så mänskliga faktorer att kunna vara nervös. Jag tror det är nyttigt. Så att det kommer bli jättebra. Men alltså, alla bidrag är fantastiska och det är ju showen. Se mig som en fluga på väggen. Jag är inte här, men jag kommer också synas mest. Ja. Vad kommer vi få se då? Av dig? Det får ni verkligen se. jag tänker inte säga något. Gud, man ser inte min här. Nej, jag vet inte. Du bara stirrar på mig. Det kommer bli väldigt, väldigt bra. Det här är första programmet. Ni ska orka med mig 6 veckor till. Så jag kommer ha, liksom, det är en resa för mig. Och jag tycker mig se 6 väldigt olika program. Kommer du vara ensam på scen? Jag är ensam på scen, ja. Hur känns det? Det känns jättebra. Ja. Jag tänkte, du var inte där förra året. Nej, precis. Så jag tänkte om det kanske fanns någon hemlig sidekick. Men det finns det inte. Det finns inga hemliga sidekicks. Nej. Shit. Då kanske man blir ännu mer nervös. Jag tror att jag är som bäst så här. Nu hoppas vi att Anis inte hör det här. Nej, men det hör. Ja, exakt. Jag saknar honom. Ja, det där klipper vi bort nära. Men det är ingen hemlighet med hela cirkusen att det flyttade sent och sådär till Stockholm. Nej. Hur har det varit för dig? Det var en besvikelse till en början för att jag inte fick träffa publiken. Så det är väl det den största. Liksom, men nu kommer det lite publik. Och det finns en lösning och restriktionerna släpps den 9:e. Allt är skitbra. Fast det inte blev just i Malmö. Ja. Men de kan ju titta på TV:n, va? Ja. Vad härligt.